grymt. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Sportklubben. Kul, idag är vi live. Det var rätt så länge sedan. Wow. Superkul om ni tittar. Ställ gärna frågor. Jag ska försöka flippa upp mobilen och hålla lite koll. Frågan är hur jag ska hålla koll på det. Vart ställer man frågorna? Vad är enklast? Facebook, va? Det är du som är experten. Ja. Ställ frågorna i Facebook. Vi postade en länk där till sändningen med Hagge. Så ni som kollar live så kommentera på Facebook i sådana fall om ni har något. Annars har vi ganska mycket frågor idag. Mm. Det har ju ramlat in. Gött. Mm. Du var ju... kommenterade det när du kom. Väldigt businessklädd idag. Ja, men man ska ju vara fin om man är här, eller? Så är det. Ja. Ja. Hur är läget med dig? Det är jättebra. Mm. Hur är det själv? Det är bra. Jag har varit lite krasslig de senaste dagarna. Så jag valde att se matchen från tv-soffan igår. Mm. Och lite hjärtattack. Ja, gud. Det var en av de värsta matcherna jag... Ja, men jag håller med. Nästan... jobbigt. Jag vet inte vad det var. Man är ju aldrig trygg med en tvåmålsledning. Nej, speciellt inte som vi har spelat på slutet och att det krävdes 4 mål för att vinna. Kanske inte ska behövas, men ja, jävligt gött med seger i alla fall. Alltså det är lite lätt som ÖSK-are att vara foka på det negativa, att vi är lite svajigt bakåt liksom. Men om man tittar på det positiva, vi har 4 mål, vi har Filip Rogic som är helt grym. Ja, grym. Bra huvud på honom, eller? Vad skulle du säga är hans absoluta styrka? Inställningen måste det vara. Det var det jag tänkte, huvudet liksom. Jag menar inte Nick då. Han är också riktigt bra på huvudet. Ja. Men jag skulle säga att det är hans huvud, hans inställning. Det finns ju liksom ingen boll för dålig. Eller ingen, han är inte den som springer runt och klagar om han får en dålig passning. Eller han kör bara. Ja. Vinner Nick Delver, skarvar, tacklas, hoppar. Det är gött att se. Ja. Du fick inte spela igår, men var känslan på plats? Det var lite ÖSK-supportrar där, va? Ja, det var en hel del faktiskt. Ja. Det var väl rätt bra stämning. Sen är det klart, när vi tappar 3-1 till 3-3, då var det sådär. Ja. Men ja, det är väl delvis förståeligt också kanske. Innan vi kör igång med Hagge så ska vi prata lite om söndagens match mot Kalmar. Vi brukar ju normalt sett ha matchvärdar. Vi har haft Örebro Airport, vi har haft Nersia, vi har haft Herok här under hösten. Men i den här matchen så gör vi ett stort samarbete med Världens Barn, som årligen gör en stor, nu är inte jag superinsatt, men stor kampanj och gala under hösten och samlar in pengar. Och där kommer vi satsa stort på söndag. Vi kommer att ha en swishmob där vi utmanar vår publik att swisha. Så mer om det i helgens match. Men du har ju också engagerat dig tillsammans med Norden lite i, det är ju något annat, men Annikas minnesfond. Ja, precis. Hur kom du i kontakt med dem? Nej, men det började att jag och Norden gjorde de här kalendrarna första året. Mm. Sen en stund efter det så frågade jag dem om jag fick hjälpa till med något sånt här sidoprojekt. Då frågade de om jag ville vara med i styrelsen, vilket jag blev till slut. Och sen, det visste inte jag. Nej. Så nu håller vi på med julklapparna då, som jag fixat. Där hälften av pengarna går till de två entreprenörerna som är med och hälften av pengarna går till minnesfonden. Berätta lite om julklappen. Jag har bara sett lite så här Örebro... Det finns två. Den ena är Örebro Ölcafé. Ja. Då får man käka där för 300 kronor. Ja. Och sen går 200 kronor till minnesfonden. Där får man för 350 kronor. Värt 500 annars då. Ja. Och då är det ölcaféet som skänker den skillnaden. Just det. Den andra är Susanne Åkesson Rosenkrantz, en konstnär. Ja. Som har gjort en bricka. En stor 45 cm diameter. Den kostar normalt sett 525 tror jag. Ja. Men den tillsammans med 200 kronor till fonden för 450 kronor då, som jag sålt till lite företag främst. Mm. Eller enbart faktiskt. Grymt. Mm. Så först lastar ni in pengar till Världens Barn och sen köper man julklapp till Annikas minnesfond. Mm, det kan man göra. Mm. Det är lite svårt att veta vart vi ska börja. Vi har pratat om känslan med... Du är ju en frispråkig herre. Mm. Axel har kommit in tillsammans med Daniel. Hur har sista veckan varit, tycker du? Jättebra. Axel är grym. Mm. Han har en dimension extra mot Axén. Han har lite av det tekniska som Axén kanske inte är så duktig på rent
ta fram med motståndarna, och där var jag Axel och hjälpte till, vill säga. Just det, matchanalys. Ja, precis. Och sen kan jag sätta ihop lite roliga klipp när vi behöver inspiration och sånt här. Riktigt bra på det. Duktig och pusha oss, se framåt, se de bra sakerna istället för de dåliga. Mm. Sen kanske han inte har Axiens, ska man säga, frispråkiga aura utåt liksom. Å andra sidan har han lite skön ironi i blicken och rösten. Mm. Det kan i och för sig vara svårt ibland att se i kameror och intervjuer, men jag tror att det är jättebra för ÖSK. Du är ju rätt fram och ganska oblyg. Så efter matchen mot Malmö så var ju Axén var ju fortfarande kvar i WhatsApp-tråden. Ja, just det. Berätta lite om det. Det är så sjukt. Ja, efter matchen mot Malmö så en timme efter så skriver Axén i, vi har en sån här WhatsApp-grupp då med alla spelare och ledare. Då skrev Axén, ja, grattis till vinsten, var aldrig orolig. Då svarade jag, vad fan gör han kvar i gruppen? På skämt. Och sen skrev ett hjärta efteråt. Men det är så typiskt dig att tänka. Det är kanske fler som tänker att här kommer det här. Säkert. Det som jag tyckte var lite synd, var jag fick ingen reaktion efteråt. Så jag tänkte, fan, gick jag för långt där? Nej, eller jag skrattade så jag höll på att ja, gå. Ja, men då kan du väl skriva. Ja, här, så ja, det hade varit kul. Nej, jag vet att Axén förstår hur jag menar. Apropå det här att göra roliga grejer som du var inne på att Axel gjorde med filmer och sådär. Mm. Så var jag hjälpte Axel med en grej. Mm. Den här. Den där är magisk. Den är så jävla bra. Vi får se, Bert är inne i kontrollrummet. Nu får du sätta på, vilken kamera kör vi? Ja, men om vi gör så här. Så kan ni se att han har en fin tröja på sig. Eller? Han passar i den faktiskt. Ja, han passar. Han passar bättre än vad jag gör. Men Axel visade den inför hela spelargruppen. Ja, det gjorde han. Axel var väl... Han var rätt arg. Han kanske blir arg på mig nu när jag visar den. Det kanske han blir, men då var han inte arg, såklart. Nej. Han kan ta skämt, absolut. Jag hjälpte faktiskt honom med logga till företaget här i veckan, så nu ligger jag på plus. Vilket företag? Han har startat upp. Just det. Alexander Axén Media. Hur ser den ut då? Han med två A'n ihop som bildar ett M typ. Om du tänker det. Två A'n som krymps ihop och så blir det. Anonyma alkoholister. Ja, men typ. Det finns säkert 100 företag som har en sån logga, kan tänka mig. Men han var ju men bra. Ja, han är ju sån som bara hugger på allt, liksom. Han verkar väldigt lätt att tillfredsställa Axén. Hur tänker du? Ja, men generellt så här. När man typ har skrivit ett citat, när man har gjort ett pressmeddelande under alla år. Det är liksom inte... Det är inga krusiduller. Ja, det blir skitbra, liksom. Ja, visst. Det är raka rör, så. Mm. Nu ska vi inte prata mer om honom. Men du, apropå det här med att vara rätt fram som du är och lite orädd, så känns det som att du alltid har varit lite sån med, även mot starka personligheter i omklädningsrummet. Har du några bra exempel på när du liksom bara säger vad du tycker? Jag tänker på, det känns som att det finns en situation med Crespo eller Astrid som ändå är sådana som tar mycket plats. Där du bara går in och kör. En gång gjorde jag väl bort mig lite med Astrid, tror jag. Vi var på träningsläger. Han snackade om Henke Larsson. Uh-huh. Om hur... att han inte var så jättebra som tränare. Och hans sätt. Uh-huh. Och jag som liksom har sett Henke Larsson, du vet, VM 94. Den här, liksom... sa emot på något sätt. Då sa jag, det kanske inte är rätt att bara fråga dig. Typ någonting sånt här. Ja, just det. Då var den ju toklack. Bara stalle så gick. Uh-huh. Jag var... Egentligen är det faktiskt rätt att fråga han, för han har haft han som tränare, inte jag. Ja. Och sen när det kommer fram till att han kan vara svår, Henke Larsson. Ja. Jag hade fel, men det kom spontant för att jag ville skydda min VM 94-hjälte. Liksom. Ja. Nej, annars är jag ju... Jag tror... Jag sätter mig inte emot folk sådär. Man tänker ju före man pratar. Det är skillnad om man gör det lite på skämt som Axel. Men du gillar ju ändå att vara där och nosa där det är liksom... Gränserna gillar ju du. Ja, visst. Det är grymt. Det är kul. Well, det har ju Axel sagt också. Att du har liksom satt han på plats. Att han har hela tiden fått tvingat sig själv att vara på... Ja, det han menar tror jag. Han ofta på genomgångar och så. Då kan han säga emot sig själv ibland. Du vet, han har sagt hela veckan... Han pratar ju så mycket så han... Ja, exakt. Mm. Han har sagt hur viktig en sak. Och sen säger han på genomgången precis tvärt emot. Ja. Och då är jag sugen på... Fast då vet jag att det inte är läge på en match genomgång. Nej. Så då sitter jag och skrattar lite och sen ser han där. Så kan du ta upp det efter. Ja, exakt. Mm.
Du, jag tänker inte att jag har inte så mycket manus. Det är roligare att bara ställa frågorna. Absolut. Som har kommit in. Vad är känslan i kroppen när publiken skanderar Hagge till landslaget och de har blivit inbjudna till speciella matcher under Daniel? Det är sjukt kul. Jävligt kul. Speciellt nu när det har gått, när jag inte spelar så mycket och det har gått sämre, så fortfarande får man den stöttningen. Det tycker jag är grymt. Mm. Det är få förunnat faktiskt. Mm. Kommer du ihåg att ÖSK:arna hade, det här kommer inte ens jag ihåg, hade banderoll när du var i Djurgården och ni låg i botten? Mm. Det, först, känns det bra där nere i botten? Ja, det var bra. Du kom ihåg det? Ja, ja, visst. Jag var här med Djurgården första gången. Fan vad det. Om det var innan matchen eller halvlek de drog upp den där och jag såg. Här på Bern eller? Här på Bern. Ja. Så, ja, det var. Men du blev såld, va, eller? Ja. Mm, så vi fick ju pengar, men det var ändå en känslig övergång. 2 miljoner. 2 miljoner, ja. Du är så skön med pengar. Det är bra. Och så köpte vi tillbaka. En del gick till min moderklubb i och för sig, men så ÖSK fick vi inte allt. Och när du kom tillbaka, vad kostade du då? 100 000. 100 000. Värdeminskningen där. 1,9 plus. Ja, det... men som sagt, ÖSK fick inte alla pengar om det, 2 miljoner. Moderklubben fick lite grann. Melling Eker. Ja. Jag hade ju ett avsnitt med Mårtensson där de byggde värsta klubbhuset för typ 2 miljoner. Ulvåker. Han gick för 10 miljoner från Gais, va? Ja, coolt. Jag tror att de pratade om att de hade fått, kan de ha fått 20% Ulvåker? Det är möjligt att de byggde värsta. Och nu kommer de hit hela Ulvåker på söndag, tror jag. Ja, om resan blir bra. Mm. Snyggt. Men de fick lite mindre med Lingeker. Jag tror de fick 20%. Ja. Så 200 test typ. Och sen skulle jag ha 20% också, men de fick jag inte. Uh-huh. Om det skulle bli en deal så var jag tvungen att avsäga med dem. Så då gjorde jag det. Okay. Och sen blev jag lite sur. Såklart. Så det finns så mycket roliga grejer. Ja. Var du avsägare? Stod det ett kontrakt? Eller? Och nej, så... jag hade ju kontrakt att jag skulle få 20 eller 25% om jag blir såld av övergångssumman. Men ÖSK ville inte släppa mig. Då skulle de väl bara få 1 miljon. Ja, just det, för lite. Ja, så då... Ja, bör inte gå in på de sakerna, men... Jag vet att du sa i Gamla Trä också, när du var... Det var ett långt avsnitt med dig för... Vad kan det vara? Ett år sedan. Ja, du var på typ GT Norrköping. Sen gick det väldigt snabbt och jag skulle bara... På vägen hem, jag hade varit och hälsat på Norrköping, var det där och tittat lite. Ja. Och hälsa på Astrid var där också. Okej. Okay. Sen när jag var i bilen på vägen hem så ringde ju Lennart Sjögren. Ja. Och då... Då var det inga tveksamhet. Nej, jag ville ju hit. Ja. Det var ju så. Det var bara synd att de inte hade ringt innan. Det var lite tråkigt tyckte jag, men nu blev det ju bra. Mm. Du, det är många som vill ha dessa smaskiga grejer med dig för att de vet att du svarar. Mm. Erik Harrison undrar, vem är den mest struliga spelaren i ÖSK? Då får du lägga in vad du vill under strulig. Mm. Som du har lirat med. Kan det vara? Det var ju en hel del kring Basson Beng faktiskt. Basson Beng? Ja. Vad som inte funkar med honom? Man förstår inte riktigt hur de tänker, eller eftersom man är inte så bra på engelska och det händer konstiga saker. Fan kan det vara? Divigaste? Jag skulle nästan säga Gran. Mm. Men han är också lite... Hans personlighet, han är lite störd. Ja. Är ändå ganska störd, rolig, eller? Ja, absolut. Han kan vara rolig däremellan. Och sen kan han vara fruktansvärt hård. Aj och... Jag vet inte. Jag tror han har svårt att sätta sig in hur andra människor tänker och känner. Ja. Faktiskt. Sen får du sätta diagnos på det. Ska jag göra det? Ja, nej, men så är det inte. Men jo, alltså, han tänker inte på andra så mycket. Så är det. Någon som du tycker har väldigt stort klubbhjärta för ÖSK som du lirar med? Eller som tänker på liksom... Stor respekt för det som finns runt omkring klubben. Antonen. Oskar. Vad har vi mer? Kaptenen. Ja, Nordin. Absolut. Mm. Du, har du fått något, Niklas Lindgren undrar om du har fått något fotbollsrelaterat erbjudande som du ångrar som tackar jag till? Så här i efterhand skulle jag inte gå till Djurgården. Nej. Jag kunde gå till Göteborg eller Kalmar. Kalmar vann det året. Och jag fick en deal med Kalmar att jag kunde vara där halva året och sen göra som jag vill. Antingen stanna kvar eller få gå gratis till någon klubb.
Okej. Så det hade vilken ju kunnat varit. Vilken superdeal. Ja, exakt. Det var en bra deal. Ja. Vem var tränare där då? Var Nanne eller? Nanne. Då hade de inte värvat Emin Nouri. De värvade han istället. Då. Så det var ju bra för dem ändå. Ja. Men de tappade någon innan där, tror jag. Sportsligt hade det kunnat bli bra eller katastrof liksom. Men du hade fått ett guld. Kanske, eller så hade vi blivit skitdåligt. Ja, det vet jag inte. Men Göteborg var du också lite sugen på, eller vad var det som avgjorde då att du gick till Djurgården? Var det pengarna eller? Ja, grejen med Göteborg var att de hörde av sig mycket i början och sen var det tyst ett tag. Tills jag hade varit och träffat Kalmar och Göteborg. Då kom de in, men då hade jag nästan bestämt mig redan i huvudet. Ja, så annars hade nog legat Göteborg ganska bra till. Ja. Men, ja, fan ska man säga. Hur gammal var du här? 25 typ? 23 tror jag. 80, ja, just det. 85, ja. Mm. Mm. Jag tänkte 83, men det är ju... Ja, vi kör på. Det är många som vill värva dig nu. Mm. Både yrkesmässigt men också fotbollsmässigt. Ja. Tommy Sandberg och Oskar Söder säger att det finns plats. Ja. Kommer du hålla igång, tror du, på något sätt? Så här, när vi har semester och när vi är lediga så brukar det gå 2-3 dagar. Sen får jag panik liksom. Mm. Då vill jag göra någonting. Så risken finns ju, så kan man säga. Eller chansen för dem där ute som... Bobby BK, har du någon relation till den klubben? Inte direkt, nej. Mer än att man känner till Kimmo lite grann. Ja. Om han tränar sig i form och reder för 90 minuter, då kommer jag också spela också. Då kör du Bobby BK. Kör Bobby BK. Det är en jättebra passning till Kimmo. Så kan vi säga. För er som inte känner Kimmo så jobbar han på Frimi salonger. Ölcaféet. Hur han? Ja. Ja, Ölcaféet också, precis. Mm. Men om du ska spela Bobby BK så du får självklart en fri roll, men det 1500 spänn i medlemsavgift, den kommer du inte undan. Nej. Det är lugnt. Mm. Så länge Kimmo också betalar så. Mm. Vad kul. Vi kör på. Bästa minnet undrar Kenny Nord, ÖSK tröjan. Första gången vi gick upp 2006. Assyriska matchen och framförallt slutet på den kvällen, alltihopa. Vad minns du liksom utav dagen och kvällen? Jag minns inte så mycket innan vårt avgörande mål. Men jag kommer ihåg att jag är ganska högt upp och bryter och spelar ut och sen blir det någon passning till och Nedim tror jag det är som avgör. Men, Nick. Precis. Och sen slutet när de trycker på lite grann. Det känns ju som de har värsta trycket och lägger på skott och grejer. Och det var ju typ något lösskott som jag sett i efterhand som jag trodde var världens skott och världens räddning av Westman. Jag gör det liksom okej och jag skickar något helvete och folk står och skriker. Och... Var det helt sjuk stämning? Ja, det var magiskt. Jag kommer bara ihåg att det var på sektion K. Liksom. De rev ju västra, eller kortsidan, så vi stod ju på K. Ja, precis. Men framförallt var det ju utspritt med det. Normalt är det ju kubanerna och kanske någon grupp med det där lite. Nu var det liksom alla stod upp och alla skrek. Ja, det var alla. Bra. Men liksom lite här och där överallt. Och det var ju en sån här spänning och liksom alla hade den här glädjen i sig som... Mm. Som revanschkänslan från att vi blev liksom tvångsnedflyttade. Jag har nog aldrig varit med om att det var så starkt kring ÖSK som de åren. Det var ju supermånga som engagerade sig i det här. Ja. ÖSK i allsvenskan tror jag de kallade det för. Ja. När vi blev liksom... Jag tror att det var Jörgen Vigreus bland annat. Och ett gäng. Liksom. Ja, det blev ju som vi mot dem. Liksom, ja. Så att vi gick ihop. Det har försvunnit lite grann. Men det var... Ja. Det är speciellt det där när man kan rikta aggressioner mot dem. Ja, Djurgården hemma var lite samma. Ja. Var du? Nej, det här är mycket tidigare. Då var inte du Djurgården. När Kim sköt på och yoga. Ja, jag satt och kollade. Var du i ÖSK då? Alltså spelade eller var spelade du? Spelade i ÖSK ungdom tror jag. Ja. Så vi hade platser där uppe på, vad blir det? Norra. Familjeläktaren, ja. Nej, inte familjeläktaren. Den gamla, vad man nu kallar. Grymt. Södra. Du, våran fystränare Björs tycker ju att du är sjukt händig. Och han erbjuder sig att du ska kakla hans badrum. Allt har ett pris. Allt har ett pris. Ja. Han erbjuder bara massage. Ja, nej, det är inget bra pris. Nej, vad ska du ha då? Vad är det för typ av massage? Ja, helkropp. Ja. Men det vill du inte ha för honom, antar jag. Helst inte. Nej. Han är duktig på massera. Han är det? Ja, han hjälper till med massage. Han är utbildad. Mm. Så han är faktiskt duktig. Sjunger han mycket Leksand Ramse för dig? Eller? Ja, det gör han.
Han är väldigt ramsig. Jag stänger av. Du stänger av. Ja, det är bra. Han sjöng senast igår faktiskt. Var kör han? Ja. Det var någon Västerås. Vi var ju och stannade i Västerås på vägen till matchen. Ja. Då tränade Vik. Då körde han en hockeyramsa. Ja, just det. Ja, han har en ramsa för varje tillfälle. Ja, det är typ. Kul. Det här är faktiskt roligt. Nu när han spelar Dom Pedretti, nu när han spelar karriär är över. Eller nu när han spelar karriär i landslaget är utsluten. Så undrar jag om du kommer tacka ja till ett tränarjobb i landslaget. Om Janne ringer. Fått förfrågan. Nej, det har du inte. Nej, så här, tränare kommer jag inte bli. 0% chans. 0%, ja. Om det inte är till mitt barn eller något sånt. När de blir större. Ja, just det. Har ni två barn? Ett barn? Två barn. Mm. Som heter? Noel och Amelia. Mm. Hur gamla är de nu? Amelia 5, Noel är 2. Mm. Vad pysslar de med? Amelia håller på med... Hon dansar förra året. Nu kör hon gymnastik. Mm. Noel är för liten. Mm. Han leker mest med bilar och traktorer. Och Men han är ute och traskar och springer nu? Ja, absolut. Två. Ja. Men bil och flyg och allt med motorer och tåkigt typ. Ja. Grymt. Mm. Ja, det är klart. Då kommer det stå där. Men du känns som en... Du kommer inte bli en hetlevrad förälder, va? Nej. Det känns chill så. Ja, verkligen. Men du berättade ju att LinkedIn var en framgångsfaktor i ditt magiskt. Sökande efter ny. Hur mycket vet du om vad som händer härnäst? Jag ska skriva på idag, om allt går som det ska. Okej. Okay. För Schibsted Annonsdags, som det heter. Det är ju där Danielsson är, eller? Micke Danielsson, nej? Ja. Micke Danielsson, precis. Jag kommer få samma tjänst som han, fast han har i Eskilstuna och jag får i Örebro. Så jag pratade en hel del med han. Coolt. Mm. Hur långt kontrakt har du skrivit? Var det för klausuler? Ja, det är tills vidare. Det är lite annorlunda förhandling, kan jag tänka mig. Ja, lite grann, kan man säga. Eller blev det lite löneförhandling? Eller? Det måste man väl alltid göra. Ja, det är bra. Ja. Men grattis. Tack. Men det är ju, för det har varit lite aktuellt här, eller? Ja, det kan man väl säga. Mm. Vi kom aldrig så jättelångt, men, men jag kände väl också att det kan vara kul att börja om på ny kula helt. Precis. Även om det här hade passat jävligt bra faktiskt. Så, och sen pratade vi ju så, jag vet inte om jag hade fått erbjudandet helt sen, men visst. Det var svårt att bestämma sig faktiskt där ett tag. Men jag gick på... Men det här, du kanske kan... Du behöver inte stänga dörren hit liksom. Det kan vara bra att bara få se lite annat. Och absolut, man vet aldrig vad som händer. Framöver. Ja. Spännande. Ska vi kika med att jag ställer en fråga? Ja, det gör vi. Ja, hur det ser ut på Facebook om den ska aktivitet. Jag prata länge så du kan kolla. Ja. Vad tar du bänkpress, undrar Joel Dahlqvist? 97,5 har jag tagit. När jag var skadad några månader så körde jag lite för att se om jag kunde komma upp till 100. Ja. Men jag var 2,5 kilo ifrån, så... Ett stort misslyckande. Ruggigt nära ändå. Ja, men nu tar jag inte så. Jag har ingen aning vad jag tar. Men det är väl bra, 97,5. Med tanke på vad väger du? Jag väger 75. 75, ja. Jag kommer inte ihåg vad jag vägde då. Men som sagt, jag tar inte den nu. Vi kör aldrig bänk. Det är old school. Det har kommit lite frågor från spelare. Jag tycker alltid de är roliga. För man vet att det ligger hundar begravda. Ja, det kan man säga. Johan Mårtensson undrar vad du tycker om möbelföretaget Mio. Då syftar han på... jag gillar Mio, för det första. Men en bekant till mig hade varit där och handlade en lampa med så här många lampor i. Då hade han gått fram och frågat vad ska man ha för glödlampor till den här? Varpå de hade gett han... om det är 7 eller 8 stycken. De här passar. Då hade han kommit hem och så hade alla glödlampor varit olika. Vissa hade vitt ljus, vissa hade gult sken, vissa var dimbara och olika storlekar. Och då plockar han ner och ska lämna tillbaka för att få nya. Då får inte han byta. det är ju katastrof. Det är ju service som inte finns. Liksom. Ja, precis. Så enkelt bara, förlåt, vi gjorde fel. Sen byta. Så då skrev deras kundtjänst, det är ingen reklamation på lampor. För han skrev ett inlägg på Facebook till Mio. Ah, okay. Så jag brukar ju alltid vara sugen på att svara. Och sen gör jag inte det. Men den här gången skrev jag. Då skrev du, aha. Ja. Så han, kundtjänstkillen skrev då, hej Daniel. Det är inte bytesrätt på glödlampor och så typ så. Men du kan mejla oss på kundtjänst så får vi prata om det. Ja, exakt. Då skrev jag att det var fel. Och sen skrev jag, så här borde du ha skrivit.
Och så skrev jag: förlåt att vi har gjort fel, självklart ska du få byta dina lampor, kom in till affären så löser vi det. Så skulle de ha skrivit. För det handlar om så lite pengar. Och det är de som har gjort fel. Och istället får ju, jag vet inte hur många som läser på Facebook, men jättemånga. Och att flera får den uppfattningen om det. De skrev så här, skulle du svara? Exakt, lite så här halv, fast snällt ändå. Liksom. Alltså, hur många likes fick du på den? Ingen aning, jag har inte vågat gå in och kolla där sen. Det är ju intressant. Jag fick ett svar av kundtjänstkillen också. Och han vidhåller att det inte är bytet. Nej, precis. Han var tvungen att... shit. Men jag ångrar att jag skrev det. Men det, det var en bra story snarare än att liksom... Alltså det var inget fel eller så. Men det är att Mårtensson tyckte det var kul. Ja, ja, det var ju bra. Då tar vi de andra spelarfrågorna också. Då. DG. Jag kollade faktiskt igår. De torskade 0-6 mot Malmö. Men han kom in i 83 när det stod 6-0. Det är ganska skönt, kan jag tänka mig, som spelare att inte spela att sitta match på bänk. Eller? Absolut. Ja. Det är det bästa med att vara petad. Det är att man inte mår riktigt lika dåligt när det blir sådana där förlust. Jag tänker att man nästan så här... Som mot AFC, alla andra spelare hade lust att ta liv av sig. Då mådde jag bara skit liksom. Ja. Alltså, hade man spelat, hade du mådde dåligt, men du, du kunde ändå hantera det. Liksom. Ja, men precis. Det är lättare att sova, för man ser inte alla misstag och allt man kunde gjort bättre i huvudet liksom, när man ska sova. Så det är väl det enda bra med att sitta på bänken, kanske. Ja, han undrar ju om du har en fetisch för att få cheeseburgare i fejan. Då syftar han på, var det förra året tror jag? Eller om det var 2 år sedan? 2 år sedan var det nog. Efter säsongen så stannade vi kvar. Vi mötte någon Stockholmslag sista matchen. AIK tror jag. Just det. Stannade vi kvar och gick ut med laget där. Och då var det ganska långt upp, Olva. Eller? EM, VM eller något. Det var det inte sista matchen till och med? Nej, det här var ju mitt i sommaren. Eller maj typ. Ja, just det var det. Ja, det var någon sån landslagsuppehåll, just det. Jag åkte hem. Vi skulle i alla fall vara lediga ett tag. Ja, skitsamma. Så hade vi varit ute och sen hade... Råp var det på McDonald's och handla. Och sen på vägen hem när vi går så filmar Astrid när den här kom till och med ut. Råp tar upp en cheeseburgare och sätter den rakt i kinden på mig. Varpå jag liksom ska ge tillbaka direkt, men inte hinner, för att han älgar iväg. Ja, det är du som får den. Jag tänkte att det var du som hade suttat. Nej, det är jag som får den. Ja, det är Råp så. Hårt också. Det var en riktig jävla smäll. Men det var, plasten var kvar. Han du blir taggad liksom? Ja, för fan. Jag skulle ju döda han. Jag skulle hoppa på. Men, du hade inte kapp? Nej, han älgar iväg steg, och sen liksom var det lugnt. Har du många sådana här stories eller? Om man ska skriva en ÖSK-bok en dag, då känns det som att man ska prata med dig, kan jag tänka mig. Ja, det kan man. Det finns nog många spelare du kan prata med i och för sig. För Martin Broberg skriver ju, det här är något jag kan intyga. Jag har krigat på med nasala problem sedan tidig februari 2016. Det förtjänar han. Han förtjänar det. Ja, han är, man kan säga så här, när vi, han kan vara jobbig. Med Broberg? Ja. Ja, men han är skön, han är trevlig, men han kan vara jobbig. Ja. Han är lite väl på ibland. Ja. På vilka knappar trycker han på då som till och med gör att du blir jobbig, tycker han är jobbig? Nej, men typ, han är för nära och på och petar och håller på typ, så här, hårt med fingret. Ja. Nobbe hade det där också när han var vet, hårt med fingret, peta så här. Då markerade du? Ja, men till slut lackade man liksom. Ja. Och då fick han lite ont i näsan. Inte så farligt som det låter, absolut. När var det här? Jag vet fan, det var rätt länge sedan. Broberg är skön. Han är i Norge nu. Vet du hur det går för han förresten? Jag har dålig koll. De spelar igår tror jag. Vi pratade om det Odd där nere och det var ingen som hade koll på honom. Ska vi kolla eller? Det är inte så bra tv om jag sitter och kollar. Nej, skit i det då. Vi skiter i det. Skit i Broberg, vem fan är det liksom? Faktiskt, han kommer ju titta på det här förmodligen. Säkert. Men du, jag fick faktiskt en rolig fråga från Joel Höglund. Om, det är en svår fråga, men om du skulle plocka ut den här ÖSK 11. Jag la fram lite matchprogram sådär. Men om vi börjar med... Ska vi börja bakifrån då? Ja. Har du hunnit fundera? Nej, man får fundera lite nu. Då finns det Westman, Alvbåge eller Oscar skulle jag säga. Då skulle jag säga Oscar eller Alvbåge. Då säger jag Alvbåge, tror jag. Och vad är det som sticker ut med hans? Oscar och han tycker jag är jävligt lika. Oscar är ju en mer...
jag skulle säga att han är mer professionell än John. John är en mer matchmålvakt. John kunde vara jävligt lat på träning. Okej. Okay. Och rent av halvtaskig ibland. Ja. Oscar är ju mycket mer professionell och alltid bra liksom. Mm. Varför väljer jag Albo? Jag vet inte. Det känns roligare att välja någon äldre som inte håller på nu. Han håller ju fortfarande väldigt bra koll på ÖSK. Det har vi pratat om många gånger. Han har koll på... Hör han av sig till dig också, eller? Han skrev jättefint nu när jag skrev att jag skulle lägga av. Till just det. Ja. Och sen la han ut bilder på när han bröt mitt nyckelben. Det var flera som skrev. Peter Samuelsson skrev också, va? Ja, Peter skrev också jättefint. Vad skrev han? Han hånade dig. Ja, det gjorde han. Peter skrev... vad fan skrev han? Rätt att lägga av. Du var ändå inte vidare värst eller något sånt här. Ja. Och då svarade du. Då svarade ju om du anser att mina kvaliteter inte var speciellt bra, hur skulle du beskriva dina? Hur skulle du beskriva dina? Så skrev jag. Det roliga också är att han kan ju inte skriva. Han kan ju inte stava. Nej. Så då blir det ännu roligare när jag skriver korrekt. Att det ska korrekt, ja. Ja, exakt. Tycker jag. Han kanske inte fattar. Han fattar inte det. Men jag tycker det kanske. Han kommer hit på söndag faktiskt. Ja, kul. Ja. Det är en härlig kille faktiskt. Ja, det är han. Är rolig. Högerback. Ja. Då får jag välja mig själv. Ja, gör det. Då går det fort. Ja, men då väljer jag mig själv. Såklart. Du ska ju vara med i laget. Mm. Ja. Mittbackar. Det blir Wikström och Almebäck. Ja. Vänsterback måste bli Sammy. Sammy. Höger ytter Antonen. Lars Larsen given. Nordin också given bredvid. Vad har vi vänster ytter? Vad har vi för sköna där? Porkar är jävligt fin alltså. Ja, nu sitter du och tittar i tre program här. Ja, precis. Lite olika. Bamberg tar vi inte. Inte bara som Beng heller. Porkar får det bli faktiskt. Ja. Han är skön. Skön kille också. Det är väl lite så. Kilberg var jävligt bra i och för sig när han var bra. Det kan spela 4-3-3 om du vill. Det kan vi göra. Då har vi bara en forward kvar. Det är om du har Antonen som... Han är höger ytter. Ta Antonen som högerback och så har han några positioner till. Vad fan ska jag spela då? Okej, okay, Antonen får vara högerback. Vad har vi för yttre här? Porkar ena sidan. Vad har vi för forward så? Vi har ju Crespo, Kim Olsson. Crespo vill jag inte ta. Det här Besara får vi nästan ta. Besara, mm. Han får spela på en kant. Yes. Som går in lite grann. Han passar inte på en kant. Även om Maxén försökte det till alldeles för mycket på våren. Ja, just det. Och det visar ju sig att det inte var riktigt lika bra. Men till slut förstod han att han ska spela centralt. Skickar du den passningen också? Ja, det är bra. Det är gött. Nu när han inte kan bestämma mig. Vi kan ju ställa den frågan. Om Besara. Vi pratade om det tidigare. Mm. Jag pratade med Simon också. Han är uppe i 10 mål och 7 assist nu. Mm. Och frågan är om någon i 2000-talet, ÖSK, har gjort fler poäng. Jag tror inte det. Jag är ganska säker på att ingen har gjort det. Simon pratade om Johan Paulsson. Nej, jag tror ju att han gjorde 6-7 mål. Ja, och spelade inte han 98, 99. Jag är osäker på att han var. Men han gjorde mycket mål. 98? Nej. Var Paulsson här? Eller mycket senare? Jag skulle säga 2000. Ja, det är det. Ja. Men han gjorde många mål i alla fall. Crespo gjorde 14 mål och en assist 2000 när han hade sin supersäsong. Ja. Men det blir väl en, ni som kollar, leta lite i historieböckerna. Jag brukar inte ha så bra koll på det här. Jag har säkert fel om Paulsson också. Men det är 5 matcher kvar också för Besara, så han känns ju som att han kan rycka ytterligare. Just det. Fick han någon poäng igår? Nej. Vem pratar vi om nu? Besara. Hoppa in. Eller han fick en poäng. Poäng, frågan. Ja, av poäng. Ja, absolut. Han gjorde ju frisparken till nickmålet, 4-3. Och sen är det ju... Frispark. Ja, frispark. Ja. Det var väl Mårtensson som gick omkull. Eller var det någon Roger? Och sen har ju han skott. Men det är ju, i Premier League hade han ju fått assist för... du vet, han bryter och sen så skjuter med vänstern där. Men, han är ju i alla fall delaktig väldigt mycket. Likadant hemma här när han skjuter i stolpen, returen. Det man inte får glömma med Besara också, det är att han gör ett ganska så bra jobb faktiskt i defensiven. Mm. Det tänker man inte på så mycket. Men speciellt igår var det väldigt tydligt hur mycket han springer på slutet. Och bra på att täcka boll också i några situationer. Smart i press.
vet när han ska liksom gå in fullt och när han inte behöver göra det. Och, ja, men... Och jag tycker, alltså, jag var ju med i Portugal, då får man ju, när man sitter med på mycket genomgångar, smart spelare fick jag känslan av att han liksom taktiskt. Ja, det är ju möjligt. Det. Jag är ju tokdum, så jag är ingen... Nej, jag ska... han är smart. Mm. Absolut. Alltså Hagge, jag vet inte om jag har mer frågor. Har du något du skulle vilja tillägga eller? Vad fan, det var ju hur mycket, för jag gick in för någon vecka sedan, då var det typ så 23 frågor. Mm. Ja, men jag har ställt rätt så mycket frågor. Okej. Okay. Ja. Ja, vilken av alla spelare i Liat med ÖSK skulle vilja värva tillbaka och varför? Undrar Ella. Jag skulle nog ta Lars, fast jag tycker vi är ganska bra ställda på inom mitt fält. Ja. Jag tycker ju Mårtensson, bortsett från Djurgården då han var dålig, och Norrutin också, så var ju han magisk matcherna innan. Det är nästan bara jag som har kommenterat det, så jag vet inte om jag ser något annat, men jag tyckte han var hur bra som helst. Jag tror att vi nominerade honom som månadens spelare. Kanske. Ja. Jag hade röstat på honom. Mårtensson. Jag håller med om att han var helt sjuk en period där, 3-4 matcher. Mm. Han liksom gör inte alltid de här asgrymma grejerna, men liksom inte ett fel. Vinner mycket boll, spelar enkelt, spelar ut. Fin med bollen. Han var grym. Mm. Han ville förlänga till samma... Vi satt ju med honom för några månader sedan. Mm. Då tyckte jag att jag agerade bra sportchef. Han bara, jag kan ta samma lön, exakt samma kontrakt och bara förlänga. Mm. Och så kom jag på i efterhand att jag borde ställa frågan. Han kanske sitter på ett riktigt bra kontrakt. Så han bara så här, jag förlänger. Är du med? Ja, men jag ställde aldrig. Han kan ta min lön. Då hade han förlängt då, eller? Nej. Nej, då hade han inte förlängt. Nej, det har han fan inte gjort. Det är dåligt, nu, eller? Nej, alltså, går det upp i lön nu när du blir säljare? Faktum är att det kan bli så. Det kan bli så, det vill du inte gå in på. Nej. Nej, men du, vi... Nej, men det är typ samma faktiskt. Typ samma. Mm. Jättekul att du tog dig tid. Det var kul att komma hit. Tack för att ni tittade. Och tack Bert där inne som är grym med spakarna. Ja, kanske, vi får se efterhand. Ja, vi får se efterhand. Vi ses på söndag. Kalmar FF hemma 17:30. Supermatch. Ska du käka lunch väl, eller?